Ja, hej mine vänner. Detta är en kunstutställning I Rio Albarregas I Merida. Det är Knut Larsen som en expert på att lägga fantastiska bilder. Bara se på detta bild. Alltså det är ju bara det är bara sån slime I Rio Albarregas ser ut. Så nu ska vi tillbakeföra kunsten till där han hör hemma. Nu ska slim förbli till slim. Jeg gjør mig ikke for kunsten. Thank you.
bare tenk deg at etter sluttriksen slutt, så skal jeg legge inn den andre reisen. Albarregas fungerer med krøllen. Nå sitter det fast. Det er sikkert.